vidare med lite principer för motorisk inlärning. Det låter lite fint, men det handlar om, det finns hur mycket studier som helst gjorda på hur man lär sig saker och vad, hur man lär sig. Så mot, allting, volleyboll handlar om motoriska program. Man lär sig att spela en bagger och det sätter sig i huvudet som ett motoriskt program. Och tränarens huvuduppgift kan man säga att ge spelaren effektiva motoriska program. Och då finns det några grundprinciper på hur man lär ut saker. Och vi har radat upp fyra av dem här. Jag tänkte börja med den första som jag kallar för specifik generell. Det vill säga, ska vi träna specifikt på det vi ska lära oss, till exempel smasha, eller ska vi träna generellt på det? Till exempel träna lite spjutkastning också, för då får man en bra arm och lär sig spika bättre, eller ska vi göra? Och alla studier som har gjorts på det, spelar ingen roll om det är inom musik eller sport, eller finns till och med sån här täpp där man har suttit med fingrarna och gjort olika grejer, visar att ju närmare verkligheten, ju närmare, ju mer likt det jag ska prestera i när jag tränar, desto bättre. Bättre blir jag, bättre utveckling får jag som spelare, helt enkelt. Och det har att göra med nummer två, som transfer, som vi kan, ja, överföring kan vi kalla det för. Att träna någonting som liknar lite grann det jag ska prestera i, men inte riktigt, så är transfereffekten, det vill säga överföringen från det jag gör här till det jag ska göra på match, inte speciellt stor. Ett exempel kan vara inbollning, som jag tog om när jag pratade om deliberate practice. Att vad gör man när man bollar in egentligen? Jo, man står 4-5 meter ifrån varandra, passar, och så står man och drivar rakt i sin egen riktning, lite snällt. När jag slår hårt eller på sidan om den som ska spela försvar, då ber jag om ursäkt, förlåt, för att jag slog lite snett. Och ju bättre jag blir på bollar, ju mindre liknar det ju det jag ska göra på match. För det jag vill göra på match är att lära mig att spela försvar så jag kan röra mig, jag vill flytta mig, jag vill kunna slå åt olika håll, åt höger och vänster, bort från kroppen. Så allting jag gör när jag tränar ska vara så likt som möjligt det jag gör på match. Annars får man helt enkelt en dålig transfereffekt. Passa mot en väg till exempel för att träna sina fingerslag har ju inte så jättemycket likhet med att passa på en mottagning när jag rör mig in och ska sikta på något ställe på nätet. Whole och part, nummer tre, det kan vi översätta till hel- och delmoment. Om jag till exempel ska lära en nybörjare, en 7-8-åring att spika, så är det ganska vanligt att man bryter ner det i delmoment. Jag står på, först lär de armdraget, står på backen och så står vi och slår mot en vägg. Sen gör vi ansatsen med kanske bara sista steget och sen bygger man på det, och så tror man att om jag gör del 1, del 2, del 3 så kan jag, så borde jag kunna bara sätta ihop det där. Men det funkar inte riktigt så, för motoriska program kan inte seriekoppla sådär, utan man måste för att få bästa effekt, så det bästa jag kan göra på en 7-åring om jag ska lära hon eller han att sparka, det är att slänga upp en boll genom ett pass. Det är helt enkelt göra hela momentet. Och då är en vanlig invändning att ja, men det är för svårt. Och det är det. Men lösningen då är att man ger feedback bara en sak. Så jag kör hela momentet, men till exempel säger jag åt den här 7-åringen, bara tänk bara på armsvingen när du drar bak armarna. Och så låter man resten vara fel och så går man igenom varje moment för sig. Men jag gör ändå hela saken, hela rörelsen, hela spiken. Det svåra då som tränare, det är ju att jag måste acceptera att det kanske är 9 saker som är fel. Och det är jättesvårt. Alltså, och bara fokusera på en sak åt gången.
och sen beta av de här nycklarna var en efter en, armsving, träff på bollen, fot i sättningen och så vidare. Den fjärde principen är random och blocked. Ett exempel är till exempel servmottagning. Om jag står och driver en topspinboll på höger sida på en spelare och det enda han eller hon behöver är kliva ut, göra den rörelsen 10, 20, 30, 40, 100 gånger. Det är blocked träning. Random, det är om jag servar en kort, en lång, en höger, en vänster. Spelaren får göra olika saker hela tiden, man har ingen aning vad som kommer. Om man tänker efter så, när man spelar match, så har jag i alla fall aldrig sett en match som är helt blockt. Utan jag har ingen aning vad motståndarna ska göra, jag har ingen aning var serven kommer innan han har slagit serven. Och om träning ska vara specifik så borde den också vara random. Det vill säga likna det jag gör i match. Så de här fyra punkterna kan man använda sig av när man ska hålla träningar eller som spelare tänka på. Om man kattar där så kan jag ta ett exempel på hur man gör det. Och det är vettigt. Jättebra.